matte 12 och repetition av den kursen. Det handlar om olika analys, kontinuerlig förändring, fördelning, oändligheter, vissa sannolikhetsfördelningar och sånt. Vi börjar med repetition av gränsvärde och kontinuitet. Vi kan till exempel se på de här graferna här. A-uppgiften har här, om vi tittar nu limet 6 gånger mot 2. Det har ett vänster gränsvärde, ett höger gränsvärde. Det har alltså ett gränsvärde som är lika med 4. Men det är inte kontinuerligt för det är hål i kurvan. I B-fallet, vänster gränsvärde är ett halvt, höger gränsvärde är 3. Det är inte kontinuerligt. Det är dock kontinuerligt från höger om man så vill. Men det är inte kontinuerligt. Och inte heller ett gränsvärde för det är olika. Det närmar sig. Här är vänster och höger gränsvärde olika också. Funktionsvärde är i mitten 2. Men här i punkten 2 så är vänster höger funktionsvärde. Alla är samma. Det är också därför kontinuerligt. I den här punkten ser vi att vänster gränsvärde är 3, höger gränsvärde är 5 och den är kontinuerlig från vänster. I den här så har vi ett gränsvärde för vänster och höger är samma. Men funktionsvärde är annorlunda så att det är inte kontinuerligt. Om vi ska visa att en funktion är kontinuerlig så ska vi göra 3 undersökningar. Vi tittar funktionsvärde, då det är lika med 2. Vänster gränsvärde när det är mindre än 2 och höger gränsvärde för uttrycken när det är större än 2. Och tittar vi om de blir samma. Alla blir samma är det kontinuerligt. Vi kan dock lösa gränsvärden så här att man lägger in talet. Och blir det 0 på 0 kan vi faktorisera för gemensamma nollställen. Det här faller med konjugatregeln. Men sen om en funktion är kontinuerlig så kan den också vara deriverbar. Det vill säga den lutar lika mycket från båda håll. Men att i och med att man undersöker derivatan från olika håll så måste vi göra derivatan med hjälp av limes, alltså derivatans definition. Och ska vi göra derivatan på kurvan x i kvadrat så i punkten 1 så lägger vi 1 in som x0 på x0s plats 1, 2, 3, 4 ställen. F av x är x i kvadrat och f av 1 blir då 1 i kvadrat. Och då kan vi sedan därifrån räkna ut vänster gränsvärde. För höger gränsvärde, höger derivaten, så har vi punkten 2x minus 1. Vi lägger in den som funktion och f av 1 blir då 2 gånger 1 minus 1 och så vidare. Om vänster och höger derivaten är samma så är den deriverbar. Inversfunktion betyder det att en funktion 2x fördubblar värdena och en annan funktion ett halvt x halverar värdena och då är de varandras inversa funktioner. Motsatta funktioner är inversa funktioner, till exempel x i kvadrat och roten av x är inversa funktioner. Lite som plus och minus. För att en funktion ska ha en invers så måste funktionen vara monoton. För den får inte svänga. För svänga en kurva så skulle inversa funktionen få 2 olika y-värden för ett x-värde. Och det är inte möjligt. Så monoton funktion var alltså växande eller avtagande betyder. Och det här undersöks via derivaten. Om vi ska visa att en funktion är en inversfunktion, intervallet minus 1 till 4, så får den inte svänga i det här intervallet. Vi undersöker derivatans nollställe. Derivaten har ett nollställe, vilket inte är bra, för då kan det betyda på att den svänger. Men i och med att nollställe är där vid ändpunkten så svänger det inte inne i sitt intervall. Vi kan testa med ett tal i intervallet 2, det blir 6, den är positiv, alltså vi har en växande funktion som monoton. Den har en inversfunktion. För att lösa den inversa funktionen byter plats på x och y och löser ut y. Vi får y kvadrat plus 2y minus x lika med 0 och vi löser ut y med rotformen därifrån. Och då får vi att kurvan blir y lika med minus 1 plus minus rot. Och i och med att kurvan var definierad från minus 1 till 4 så ska inversa funktionen få värdena minus 1 till 4. Och då måste vi bara ha plus emellan, vi kan inte ha minus. Sammansatt funktion av funktion och invers blir alltid x. Och då kan vi också dra slutsatsen att en funktion och dess inversa funktion möter varandra då när koordinaterna är samma. Längs linjen y lika med x. Definitionsmängden på en funktion är identisk med värdemängden på den inversa funktionen. Så vi ska derivera en invers funktion. Så om vi inte lyckas skapa den inversa funktionen så kan man skapa derivaten med hjälp av den ursprungliga funktionen.
För att om vi har en sån här situation och vi ska ha inversa funktionsderivat här i punkten B, så använder vi punkten A som en sån motsatt punkt. Om B har x-värde 4 så tittar vi i vilken punkt har A värde 4. Det blir här i punkten 2. Vi bestämmer derivaten här i punkten 2 och 1 delat med svaret på det är svaret på derivaten i punkten B. Så vi löser först funktionen lika med 4. Vi får att x är 2. Vi deriverar derivaten i punkten 2 är 4. Och då är derivaten här i punkten B då en fjärdedel. Enligt formeln på samma sätt. Så repetition. Invers funktion existerar endast om funktionen är monoton. Man skapar en inversfunktion och byter plats på x och y och löser ett y. Och derivaten av en inversfunktion får sig att ta 1 delat med originalfunktionens derivata i den inversa punkten. Så det är om inversfunktion. Oändligheter. Om vi har en oändligt både i en division både uppe och nere eller två oändligheter minus varandra, så måste man se vilken oändlighet som vinner. Vilken som avgör funktionens värde. Till exempel så här, då x går mot oändligheten till höger närmar sig 2 och minus oändlighet till vänster närmar vi oss minus 4. Men har vi en det här tal som är mellan 0 och 1 upphöjt till oändligt, så blir det alltså gränsvärde 0. Och det här kan man lösa genom att bryta ut högsta gemensam potensen av x och förkorta. Till exempel den första kan vi bryta ut x från täljaren och x från nämnaren. Vi förkortar det och så får vi kvar att det blir oändligt i nämnaren och 2 uppe, då blir svaret 0. Så länge vi har x där ska vi skriva limes för. Bryter vi ut x från en rot så måste vi x i kvadrat som vi tar bort från roten. Då är det absolut beloppet av x utanför. Och x i kvadrat är det som man dividerar med där nere. Kom ihåg vanliga gränsvärden. Om vi har x lika med 3 så var en annan metod att man lägger in först och så faktoriserar. Har vi två oändligheter minus varandra så kunde man göra som så att man bryter ut den högre av potensen. Och då kan vi dra en slutsats. Och har vi absolut belopp av x och x uppe och absolut belopp av x nere och x går mot minus oändligt, så är talen lika stora, men vi har minus oändligt uppe och plus oändligt nere, så divisionen ger minus 1 som svar. Man kan också undersöka största och minsta värden på en funktion med hjälp av gränsvärden. Till exempel ser vi att om en funktion har ett minimivärde men att största värde saknas, för tar vi gränsvärde när vi går mot oändligheten så kommer det att bli oändligt. Komplexa tal, liten sidogrej. Där hade vi alltså roten av minus 1 som förkortas med det komplexa talet i. Och då måste vi alltid komma ihåg att har vi i kvadrat så är det minus 1. Har vi i upphöjt till 4 är det plus 1. Så det blir, har vi i upphöjt till 7 så det är samma som i upphöjt till 3. Alltså minus i. Om vi löser en komplexa talmängd i en andra ekvation och vi har roten av minus 4 så det är samma som 2i. Roten av minus 4 är roten av 4 gånger roten av minus 1. Ett komplext tal skrivs i allmän form som en reell del a och en imaginär del b. Z är då a plus bi. Så. I generaliserade integraler så har vi oändligheten som gräns. Så när vi integrerar så ska vi alltid, om vi har oändligheten uppe så byter det mot ett gränsvärde istället. Men först repetition av integraler, en upphöjt till en potens, så potensen ökar med 1 delat med nya potensen. Har vi det där sinus så blir det cosinus, eller minus cosinus, men vi ska dela med inre derivaten. Har vi upphöjt till 3x så blir det samma delat med inre derivaten. Och en parentes upphöjt till 4, upphöjt till 5 per 5 delat med inre derivaten. Om potensen är minus 1 så blir svaret ln delat med inre derivaten. Med för andra potenser, till exempel minus 1/2, så ökar potensen med 1 delat med nya och delat med inre derivat. Med oändlighet som gräns så ändrar vi alltså till limes. Vi lägger det här limes före, så n går mot oändligheten och n är då gränsen istället. Så vi integrerar vanligt och sen när vi har limes ln av n så konstaterar vi att det blir oändligt. Om vi ska bestämma en a där från 0 till 4, där nollan inte är definierad, så måste vi använda ett gränsvärde. Att vi byter nollan till ett n och limes n går mot 0 från plussidan. Vanlig integrering.
Och sen drar vi en slutsats på slutet. Här har ju nämnt nu på 1 minus ett halvt, så potensen ökar med 1 delat med nya potens. Där är ingen inre derivata med. Så långt.